Who's up, dudes och dudinnor. Denna gången så kör vi loss med en pysselfilm, faktiskt. Det är väl det pysselglas är allra bäst på. Vad ska vi börja med idag då? Jo, vi ska, det ska inte se ut så här. Nej, det ska det inte. Vi har fått vissa önskemål. Jag skulle inte vilja säga att det är krav eller en beordring, utan det är ju ett varmt önske, liksom. Magda vill ha nya sängbord. Och då blir det ju att pyssla till ett par nya sängbord då. Inte tillräckligt bra. Nej, jag vet inte. De funkar inte i alla fall, har jag förstått. Vi ska ha en annan sänggavel. Det slank ju med en när vi var en handla på Bohus. Vi pysslar stad och ger gas. Så får vi se vad det blir till det. Någon som är sugen på en sänggavel? Jag känner en som har en över. Vad behöver vi så vidare för att komma i mål med detta pyssel? Man behöver ett gott humör. Man behöver en bruksanvisning. Bruksanvisningar, som ni vet, är inte till för pysselklassar. Nej, de är till för fläskhuven och andra mesar. Så här kör vi i god gammal machostil. Let's go, my friends. Om ni nu skulle råka köpa en sänggavel, om ni är lika svaga ett ögonblick som det jag var, ska ni nu få ett oumbärligt tips när ni ska montera den. Mycket viktigt, följ noga med nu. Det är den ruggliga sidan som ska vara mot huvudet, alltså in mot sängen. Och den släta sidan ska vara mot väggen. Vi är nu på ett fruktansvärt högt nivå, så jag säger så här, alltså Bernst. You're such an amatör. Det blev väl ett fantastiskt fint sängbord i alla fall. Looking good. Då skulle man kunna tänka sig att vi var färdiga där och jösses för en trevlig, mysig pysselfilm. Och jag tappade nästan andan. Men vi är inte färdiga. Nej, fortsättning följer. Vi har flyttat oss ut. När man håller på med sängpyssel, även när det är sängpyssel, så gäller det att vara macho man. Så nu är vi ute i kylan, minus och snö. Har man bara ett bord så skaffar man väl för fan två. Hitta ett gammalt bord någonstans, i någon gammal gård eller så, kan ju vara käckt. Så delar man det på mitten. Vi passar väl på att byta färg också. Det ska ju matcha, som det heter. Som ni ser så är pysselklass ett par hack mera macho än Bernst. Här kör vi inte barfota, här kör vi raggsocka. Ta-da! Trodde ni jag hade glömt att säkra mig, va? Ingen risk. Jag vet ju att ni hade väntat på det här. Secured by Crocs. Glömmer vi det? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Nästa steg är då att få upp skiten på väggen så att det hänger kvar. Och det där bör man såna. Man går till vinkelbutiken och köper en vinkel. Vinkel sa jag. Fan, hör ni illa? Jag sa inte finkel. Skaffa hörapparat om ni har problem med trattarna. Skruvar i väggen och i bordet under så blir det stabilt. Nu ska ni igen få ett oumbärligt tips. Skruva dit vinkeln först, så blir det mycket lättare. Använd kortare skruvar än vad plattan är tjock. Det är tipset idag. Det ser lite dumt ut om skruven sticker upp så här mycket genom skivan på ovansidan. Annars kan man ju ha en genomgående kanske med en mutter uppe på, men då blir det sånt gnäll. Stabilt och bra. Ifall man behöver lägga från sig några tunga verktyg på den så håller det ju. Ja, en rörtång eller en motorsåg eller så. Det vart väl mysigt. Design Magda. Det blev ju på andra sidan också. Hela pysselverkstaden är nu färdig med lullull och allt. Tack för att ni tittade på denna Bernst-inspirerade filmsnutt. Vi kommer ju naturligtvis tillbaka igen nästa vecka. Vi ses. So long, everybody.